vet ni vad jag tänkte starta idag? Jo, det är fredagskvällen. Jag har slutat mitt jobb och det är dags för helga! Ja, nu är det så att jag tar helga. Jag har jobbat hela veckan på olika skolor. Och nu, den här helgen består av mycket packning. För vi flyttar snart, så att det är mycket packning på gång. Så jag tänkte helt enkelt att ni skulle få vara med på det. Så vi får se vad det här blir för sorts video. Jag är inte så high tech på det här med helgvlogg, vlogg. Vlogg över lag liksom. Det jag gör nu är att jag äter lite grann faktiskt. Jag äter sallad, gör jag. Tänkte att jag skulle vara lite nyttig. För jag tänkte nämligen åka iväg till godisfabriken och köpa lite godis. Det är ju liksom fredag och då består ju fredagar utav mys. Och jag har typ ångest över den här helgen, för det består bara utav packning typ. Och så massa grejer ska packas och jag är trött på att packa. Jag är verkligen det. För cirka en vecka sedan så började jag packa i mitt rum. Och ja, jag kom så här långt. Det här packade jag. Den här böckerna. Det här, så här långt kom jag. Så att jag har en bit kvar. Och jag har så jädra stökigt jämt, ser ni? Det är stökigt jämt. Och här på golvet, då ligger en hundring. Det är bara att kolla under bordet. Ni kanske har en hundring ni också där. Nej, jag tror att jag ska äta färdigt under tiden jag äter. Det är mamma som gjort den här salladen. Och den hade innan äcklig ost, den var inte bra den. Den var inte bra. Men jag ska väl inte klaga eftersom det är mamma som har gjort den. Annars hade jag ju fått göra den själv. Nej, nu är jag riktigt godissugen. Nu blir det fare till godisfabriken. Mm. Det är godisfabriken. Vill du ha godis? Ja, tack. Vill du det? Seriöst? Ja. Min mamma har opererat sig, så hon ligger här. Faktiskt. Hennes fot. Du, jag vill inte vara med på bil. Jo då, det vill du. Nej. Titta, ska nypa, säger du. Gå ut. Vad tunt det är då. Men vad ska du ha för äckligt godis då? Du vet vad jag tycker om. Kokosprick. Bara två stycken. Och lakris. Ska du bara ha två stycken godisar? Ja, jag vill bara ha två godisar. Ska du ha två godisar? Av varje. Två. Jävla vad törlig. Du är som pappa, fast han köper liksom två sorter och så köper han typ 40 av varje. Fett törligt. Fan, ni har blivit för gamla för sånt här. Det är inte bra. Jag har värsta bästa kamerastället här. Nu far vi. Och i. Åh gud, vad udda det var att ha en kamera där då. Man bara, hallå. Nu åker kameran iväg. Det känns som att jag övningskör med någon liksom. Bara. Ja. Jag måste åka och lämna bort tidningsförbannade helvetes grejer också. Oj då. Oj, nu kör jag på fel sida av vägen. Så jävla farlig trafiken. Nej, jag skojar bara. Nej, men jag måste åka och sortera tidningar. Eller lämna det på ett sånt där bruk. Nej, vad heter en kartong? Vad heter en container? Tidningscontainer. Kameran! Och rödljus. Det är ju alltid kul. Ska vi stå här till årsskiftet också då? Ja, det är bara att vänta då. Tror inte ni att när jag kom fram hit så hade jag glömt min mobil och mina kort från mig i telefonen. Så jag kunde inte handla, så jag tog in och åka tillbaka. Jättekul. Men vi bor ju typ så här 5 minuter från godisfabriken, så det är inte så långt faktiskt. Så det är ju lugnt. Men så himla törligt när det händer sådana grejer. Nu ska jag i alla fall åka och fixa tidningarna och mamma igen. När jag kom hem så tappade jag telefonen i golvet. Åh, jag blir så trött på mig själv. Jävla skit. Åh, ja, men här har jag två nya godispåsar i alla fall. De godaste just nu, det är de här. Ja, och de. De har alltid varit mina favoriter. Jag har typ bara köpt 1, 2, 3, 4, 5 olika sorter. Och jag har typ blivit en professionell godisshorts-köpare. För nu köper jag verkligen bara sånt som är gott tills slutet av påsen. För om man tar mycket olika godisar och bara gott godis, så blir det ändå äckliga godisar kvar. Men nu köper jag få utav dem och inte så mycket godis liksom. Men visst har jag bra godissorter, eller hur? Jag utser mig till den bästa godissortsplockaren. Förlåt alla veganer och vegetarianer och alla såna. Men jag måste säga att grismer är väldigt gott. Nu kanske det kom som en chock för många, men såna här godisar innehåller grismer. Alltså såna gelégrejser. Det är grismärg.
Och om vi går in på grismäng, vad det är, det är liksom... Det vet jag inte riktigt. Nu måste jag försöka gå och få ordning på mitt liv, så vi hörs lite senare. Jag tror inte det syns, eller det gör nog det fan. Jag bränner het om mina kinder så mycket. För när jag gråter och på mig smink, då får jag typ en allergisk reaktion. Jag vet inte, det blir alltid så då. Så nu är jag alldeles röd, det är helt stört. Och vet ni vad jag ska göra nu? Jag ska se Bert skört. Alltså det här är ren kärlek för 90-talsbarn. För det spelades väl in då, va? Och det måste vara på 90-talet någon gång. Det här är liksom livet, det här var bäst. Ja. Och jag ska börja med att se det sista i serien. Jag ska se nummer 9-12 istället. För det känner jag för. Så det ska jag se när jag äter mitt godis. Så, men jag ska må bra nu. Vet ni vad? Jag bytte faktiskt istället för att jag kände att jag börjar från scratch. Nej, jag gjorde det. Jag kände det. Det blev bättre så. För att jag orkar inte se massa sommarlov. Det är inte riktigt min grej just nu. Det bästa är när man ser en sån här tonårsfilm, men nu är att man fattar dem mer nu än vad man gjorde då. Typ puberteten och det. Och när de pratar om typ såna här lite hemliga saker. Man fattar inte då för man var för liten. Nu fattar man allting och det är liksom roligt. Alltså det är såna här roliga skämt. Det är fan kul. Alltså jag måste bara visa. Alltså det här är så roligt. Alltså jag har sån törlig humor så att det är roligt. Eller det här är bra. Ja, jag ska visa. Kolla, svull och spurter. Kom igen, nej men kör om vallen. Kom igen, du får krypa om Anton. Hej Anton. Kolla svull och Allan. Hej Anton. Jag orkar inte med mig själv. På lördag ska vi ha födelsedagsfest för Bert hemma. Då kan jag laga maten. Jävlar! Men Bert! Bert, så säger man väl inte? Då kommer man inte till himlen. Men det ska jag inte heller. Först ska vi ju till korvkiosken. Jag tror jag vet vart jag har fått min hjärna ifrån. Det är Bert. För att han säger så här, eller Åke sa att de ska starta rockband och det ska heta Är du dum i huvudet? Are you dumb in the head? Och så pratar jag! Jag säger typ så nu! Det här är ett tecken. Frågan är bara vilket tecken det är. Jag är lika röten som dem. Ja, uppenbarligen. Nej, jag ska gå och göra en fettsugning igen som de också säger. Så att vi ses imorgon helt enkelt. Så ska jag ligga mig och söva. Ha det så bra! Kettelmerkel! Tror jag man uttalar det, jag bara hört Markoolio säga det på riksmorgon och så. Det är nu lördag och jag vaknade klockan 7. Det är helt sjukt, jag var typ pigg och utvilad klockan 7. Men jag gick typ och la mig klockan 10 igår kväll, så det är väl därför antar jag. Jag ligger som alltid i sängen och ska äta min frukost. Gott va? Det ser ju för jävligt ut. Och jag håller på att kolla på ett gammalt program på SVT. Det handlar om gamla, de letar efter en gammal väg och så hittar de massa gamla saker och jag bara åh! Ja! Vad säger du då? Nej men jag ligger ju! Ja men du får vänta lite! Jo! Vänta! Och varje morgon så äter jag min äckliga gröt. Men det är bra. Ja, det är inte gott. Men jag äter ändå. Är det bara jag som får damm på det här med USA-val och grejer som så jag fattar verkligen ingenting. Trump verkar ju som en väldigt knepig människa, men det är ändå många som gillar honom. Jag känner att jag har verkligen ingen koll och det spelar ingen roll hur mycket jag kollar på nyheterna. Jag kollar på nyheterna seriöst varenda morgon i nyhetsmorgon och de går igenom det varje dag. Jag fattar ändå inte vad det är de vill. Men Trump som president, ja det, jag vet inte. Det är lite läskigt det här. Det var bättre förr. Och jag vet inte om ni såg. Jag har inte bröstmjölk. Det blir blött här. Jag spiller alltid te. Alltid när jag dricker te så spiller jag. Det kan inte jag rå för. Det var dryper lite så där. Det bara kommer och så blir det blött. Åh jävlar vad retard. Försöker få ut mitt gamla PlayStation. Och ja. Kolla här vad lätt det är då.
Jajamän, vad jag älskar sladdar. Jag tycker faktiskt om sladdar på ett sätt, men det här tycker jag inte om. Det gör jag inte. Och den här är ju gött av mig i alla fall. Den kan vi ta. Så att, fast i väggen. Jajamän, den tar vi ut. Gött. En gång i livet. Min armband, yay. Och lite kristenhet. Och lite resorb för bakistider. Och men typ som den här. Det här är ren barndom. Den här kan man inte bara göra sig av med. För det här måste sparas. Det går inte. Man måste spara vissa grejer. För det här är minnen. Och sen ska jag lyssna på den igen då. Vi stänger lådan, jag orkar inte mer. Nu är det bra. Den här kan vi ju packa ner. Behöver man spara sånt här till kameran? Nej. Nej. Eller? Jo. Det är till stativet, by the way. Det är ju så jäkla fett med töl att packa in i tidningspapper. Men jag känner att det är ett måste, för jag orkar inte att det ska gå sönder. Åh nej! Ni får inte se det här! Nej! Det är extremt jävla jättefult, det är därför. Klockan 20:11 och jag ska in mot stan och jag ska ta och träna lite ben idag. Ben står på schemat. Gud vad taggad jag är. Gud, jag har inte rakat mina armhålor. Kolla inte där. Men nu tar vi och går mot bussen. Nu har jag kommit hem från stan och jag har faktiskt varit hemma ett tag. Jag gjorde massa ärenden, skaffade en tid till en sån här synkontroll. För jag börjar se dåligt, det är jättestörande, så jag måste kolla upp det där igen. Jag gjorde det för ett år sedan, men så jag skaffade en ny tid där. Och sen så tränade jag även, och jag tränade typ så här 4 olika övningar. Det blev inte så mycket mer, men det blev någonting i alla fall. Men nu ska jag i alla fall börja göra mig i ordning för ikväll. Jag ska till min kompis Sofia. Vi ska ut ikväll och jag har inte sett den tjejen på hur länge sedan som helst, det är typ sen i somras. Så det ska bli så kul att träffa henne. Och ja, jag tror att det kommer bli en riktigt rolig kväll faktiskt. Men nu får inte ni störa mig så mycket mer, för nu ska jag börja spela in en annan video. Så att jag ska ha den här kameran. Oh gosh, nu har jag spelat färdigt. Oh my god, vad lång tid det tog. Jag tror jag seriöst satte den en timme. Och jag fick ont i benen till slut, för det är ju hårt liksom att sitta där i kurs. Det är inte gött. Men nu är jag i alla fall klar och jag vet inte om jag blev så himla nöjd med resultatet nu i efterhand. För jag tycker att mina ögonbryn har en konstig färg och jag tycker att mitt hår blev inget bra. Och jag vet inte om jag ska på med det här, så jag är värsta så här bara. Jag blev värsta putt nu kände jag, men nu får det bli så här. Jag orkar inte byta om tror jag, för jag har inget bättre att ta på mig. Men man får väl göra det bästa av situationen, eller hur? Men om inte vi hörs någon mer ikväll, så hoppas jag att ni kommer få en trevlig kväll i alla fall. Så kommer vi ses imorgon. Jag hoppas inte jag kommer vara bakis. Jävlar vilket troll jag är då. Okej, nu är det måndag och jag vloggade ingenting igår. Ja, jag hade sjukt kul på lördagskvällen. Det var så himla roligt, den bästa kvällen på länge verkligen. Men jag blev ju då lite full, så att jag var bakis hela dagen igår. Ja, jag är ju liksom 21, så det är okej för mig att vara bakis och full och allt vad det nu heter. Men ja, så jag var bakis hela dagen igår och vloggade ingenting. Jag typ gick upp ur sängen klockan 5 på eftermiddagen. Så att ja, det var det jag gjorde igår. Ja, jag kollade på Bert. Alla, hela serien kollade jag. Ja, så att det var det jag gjorde igår. Så det var inte så mycket att se, för jag var rätt släten liksom. Så att ja,
Så är det med det. Men jag kommer på liksom att jag måste ju ändå göra ett avslut på den här vloggen. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Ni får gärna ge en tumme upp så jag vet om ni gillar såna här helgvlogs eller vlogs överlag. Jag vet att det är en del som vill ha fler vloggar. Och personligen tycker jag det är jättekul att se på vloggar också. Så att det är kul att göra lite vloggar då och då. Nej, men nu ska jag ta och börja redigera den här videon. Så får ni ha det så bra. Och så ses vi i nästa video. Trollmor har lagt sina 11 små troll. Mwah.